Halloj, halloj, kära vänner. Solen börjar titta fram ute. Det har varit en regnig morgon. Det är fredag den 22 oktober. Jag har förberett för tre stycken olika middags... Ja, gratängformar med någon variant av flygande Jakob. Tyvärr så är ju ingen helt vegetarisk, men jag har då blandat kyckling, zucchini, bacon och banan i en. Och här är det då bara kyckling, bacon och banan. Och sen då så har jag zucchini och bacon i den ena. Så nu ska jag hälla på den här blandningen då med sweet chili, ketchup, kokosgrädde använder jag. Så den här blandningen här då ska jag hälla över de här formarna då, med lite olika variation av då flygande Jakob. På fredagar då brukar ju min ena son komma på besök, och då vill man alltid bjuda på något extra gott, någonting som han gillar. Och vi gillar ju självklart också den här maten då som han gillar. Två stycken av formarna då med en variant av flygande Jakob är i ugnen, och den tredje är på G. Så jag blandar ju i då kokosgrädde istället för crème fraîche. Och sen blandar jag ju då i sweet chili. Så lite sötma och lite styrka. Man får lite den här chilismaken, och sen då kommer jag i ketchup. Så har man ju då lite ketchup också då för lite mer sötma och den här tomatsmaken. Sen är det då salt och peppar som ska i. Jag älskar verkligen ballongvisp, är en favorit. Jag har den både till gröt och vispa grädde och vispa såna här då såser och redningar och allt möjligt då. Ibland använder jag den här lite mindre vispen då, om man behöver göra en kanske bechamel och verkligen behöver röra ner i botten och i hörnen. Men när det är något sånt här krämigt och lite större fluffigt då, så använder jag gärna en ballongvisp. Så. Då har det här blandats, och det ska hällas över den sista formen här då med flygande Jakob. Ja, då blandar jag till in det här lite då, så att alla kryddor och den här blandningen då med sweet chili så får allting får gojsa runt sig, som jag brukar kalla det, för att det liksom blir smak av i kött och bananer och så vidare. Så den här är färdig också då för att ställas in i ugnen på ungefär 175-200 grader i kanske en, ja, en halvtimme ungefär, halvtimme 40 minuter. Man kan ju provsmaka och titta och se hur det ser ut då. Sen kommer det att jag kommer strö över jordnötter efteråt. Det ska vara jordnötter i det här, men jag hade ju inga hemma, så jag måste ju försöka se om någon kan leverera lite jordnötter till mig, som är då pricken på i det här. Ha det så bra så länge.